Välkomna till Fiska med familjens första avsnitt. Igår, vad fick vi för fisk igår? En asp, va? Ja. En ganska stor asp. Och det var faktiskt på den här jiggen, så Noah tänker att det blir en bra start, va? Tror du kan få med den? Ja, men återstår att se. Iväg med första kastet då. Ja, veva upp lite grann, va? Där ja, och så kastar du iväg. Akta morbror Lukas som finns bakom dig. Ja, ja, bra kast, va? Där ute någonstans. Lukas, vad blir det för dig då? Jag tror jag kör på den här jiggen. Okej, ja, det kan funka faktiskt. Ja, vi får se. Jag har med mig båda spöna idag, så vi börjar med ett för de lite lättare jiggarna, så får vi se om fiskelyckan är med oss idag också. Skitfiske på er allihopa här ute. Ja, skitfiske. Skitfiske. Skitfiske, va? Grabbarna i grus. Och jag hade ett till hugg. Hade du ett hugg? Ja, ett till. Ja, för mig funkade inte den här ljusa jiggen, så jag bytte till den här. Får se, den här ser ju faktiskt rätt så smaskig ut, men ja, får se. Luke, vad händer? Nej, jag vet inte, jag får inte något hugg. Ja. Jag har fått hugg. Det är bra. Har du fått hugg, Noah? Jag återstår att se den, men ja, vi får väl se. Någonting måste ju dyka upp så. Annars får vi byta plats. Det är ingen idé att vara kvar om vi inte får någon hugg. Annars får man ingen fisk. Nej, så är det. Ja, boys, ingen fisk än så länge, va? Ja. Ja, vi får se om det är bättre lycka senare då. Ja, vi får se. Akta spöet, akta spöet. Har du fisk? Man får inte ta ett puss. Får du något på kroken, Theo? Är det något på kroken? Vad tror du att det är då? En abborre. En abborre? En liten. En liten abborre. Var det det då? Nej. Den täppte. Släppte den. Oj. Då får vi se om det är bättre lycka nu då. Det skulle inte jag få. Kommer Simon. Nej, han jobbar. Får du något, Noah? Jag har fått en baddare. Har du fått en baddare? Ja. Den täppte. Man måste att det här är fisk. Inte öd. Vad hade du, Theo? Jag hade en baddare. Hade du en baddare? Mm. Den tappte. Vad sa du? Den tappte. Släppte den. Mm. Jag sa den då. Nej, Noah! Alltså, det. Var ska du, Noah? Hej Noah!
lär sig grabbarna paddla. Hur går det, Noah? Ja, exakt som hon gör. Kolla, ni åker framåt. Snyggt. Då drar du dit. Ja, lyssna, lyssna. Om du vill åka dit, då svänger du så. Om du vill åka dit, då åker du. Då svänger du så, okej? Okay? Så här kör. Jag vet inte, ändå gasar om det. Jag stryter gasen. Är du båt, Noah? Vi åker med Noah på motorbåten. Sväng. Nej, vi åker mot vassen. Jag är igen mot vassen. Nej, vi åker inte mot vassen. Vassen är jättelångt på. Och titta. Vad gör du, Theo? Jag tittar på fiskegrejer. Tittar du på fiskegrejer? Hittar du något intressant då? Nej, inte än. Inte än? Ska du välja något du tror att du får? Vilken fisk tror du att du får? Vilken valde du då? Vad har vi hittat? En liten. En liten. Liten groda. Vad är det? Ser du? Vad var det jag hade nu? Nej, Theo!